Det står Sweden. Jag kom med i landslaget i dodgeball för foam. En viss typ av boll. Och i augusti så blir det av till Kanada för VM. Det är ett historiskt första för Sverige. Alla tre lag har kvalat. Vi spelar ju både herr, dam och mix. Och vi ska alla ta oss till Kanada i slutet på sommaren och bara ha så sjukt kul. Läget träffar landslaget i dodgeball på Röda Bergsskolan i Stockholm. Här är det tisdagsträning och alla på alla nivåer är välkomna. Dodgeball påminner lite om spökboll. Man spelar 6 mot 6 och det går ut på att bränna ut motståndarlaget innan man själv blir utbränd. Det spelas herr, dam eller mixt. Sverige har ett landslag i sporten sedan EM England 2010. I början så var ju inte Sverige så himla bra, utan det var alltid Sweden Spectacular. Så vi skulle alltid ha den goda stämningen på planen. Ja, god stämning och spex pratades de om på Röda Bergshallen. Men Sverige är också väldigt bra på dodgeball. Herrlaget rankar 5 i Europa, damlaget 10 och mixlaget 11. I augusti bär av till VM i Edmonton i Kanada. Men vart började allt och hur blev vi så bra? Läget ringer upp Marcus Persson, grundare av Dodgeball Sweden. Han blev förtjust i sporten på en festival i Williamsburg i New York. Hur var den känslan? Ja, det var ju bara eufori. Helt fantastiskt. Och den känslan tog jag med sig till Björngårdsskolan i Stockholm. Det som folk gillade, det var att alla fick vara med. Unga som gamla, killar, tjejer, alla spelar lätta regler. Vi sa också från början att det aldrig fick vara liksom någon så här typ macho-attityd på plan eller att folk liksom svär och håller på. Alltså det var det ibland, men då sa ju alla till. Det var liksom noga med att säga till. Så vi har ju alltid haft liksom en fin ton på plan. Marcus fick ett sms från en eldsjäl i England som frågade om Sverige skulle flyga över och spela ett första EM 2010. Laget bestod av de som hade tid och råd att följa med just den helgen. De packade sina bästa moves och åkte. Så här, folk tyckte att vi spelade på ett roligt sätt. Men samtidigt var det många som kunde spela dodgeball också. Så det var ju också så att vi liksom vann matcherna. Så publiken tyckte att det var sjukt kul att se oss spela. Så då fick vi också så här, nicknames, så här, Spectacular Sweden. Och vårt fokus var ju ofta att hitta på så här, moves som ingen annan har gjort tidigare. Över åren har Sweden Spectaculars blivit bättre och bättre och förutom att det börjat handla mer om teknik så har mentaliteten och lagandan spelat en stor del i det. Helt ärligt så tror jag att det är jättemycket med typ mentaliteten, att alla har tyckt att det var sjukt kul.